Vi behöver ha ett litet snack om säkerhet på internet, min son. Sa jag samtidigt som jag satt mig på golvet bredvid honom. Hans laptop var öppen och han spelade Minecraft på en allmän server. Hans ögon var som limmade på skärmen. Kommentarer scrollade ner för ena sidan av skärmen i en chattruta. Du, kan du inte sluta spela för någon minut? Han loggade ut ur världen, stängde laptopen och tittade upp mot mig. Kommer det här vara ännu en av dina dåliga, läskiga historier, pappa? Va? Jag fejkade hur mina känslor var sårade för en sekund innan jag flinade åt honom. Jag trodde du gillade mina varnande sagor. Han hade växt upp med mina historier om barn som stötte på häxor, spöken, varulvar och troll. Precis som många generationer föräldrar före mig använde jag mig av läskiga historier för att förstärka moral och lära ut lektioner om säkerhet. Ensamstående pappor som mig bör använda sig av alla föräldraknep som finns tillgängliga. Han rynkade pannan lite lätt. Det var okej då jag var 6. Men nu när jag är lite äldre så skrämmer det mig inte längre. Det verkar lite fåniga. Om du ska berätta en historia om internet kan du väl göra den jätteläskig. Jag sneglade på honom skeptiskt. Han la armarna i kors. Pappa, jag är 10 och jag klarar av det. Okej, jag ska försöka. Jag började. Det var en gång en pojke som hette Charlie. Hans ansiktsuttryck tydde på att han inte var imponerad av denna skrämmande inledning. Han gav ut en djup suck och gjorde sig redo för en av pappas fåniga historier. Jag fortsatte. Charlie gick online och gick med i flera olika hemsidor för barn. Efter ett tag började han prata med andra barn i spel och i olika chatter. Han blev vän med en annan 10-årig pojke som hette Helper 23. De gillade samma sorts datorspel och tv-serier. De skrattade åt varandras skämt. De testade nya spel tillsammans. Efter flera månader av vänskap gav Charlie Helper 23 6 diamanter i ett spel de spelade. Detta var en väldigt generös gåva. Charlies födelsedag närmade sig och Helper 23 ville skicka honom en cool present i verkliga livet. Charlie tänkte att det inte skulle kunna skada att ge Helper 23 sin hemadress så länge han lovar att inte berätta för några främlingar eller vuxna. Helper 23 svor på att han inte skulle berätta för någon, inte ens för sina egna föräldrar, och gav sig på att skicka paketet. Jag pausade historien och frågade min son. Tycker du att det där var en bra idé? Nej, sa han och skakade kraftigt på huvudet. Trots hans motsträvighet började han leva sig in i berättelsen. Det tyckte inte Charlie heller. Charlie kände skuldkänslor för att ha avslöjat sin hemadress. Och hans skuld började växa. Och växa. Då han tog på sig sin pyjamas nästa kväll var hans skuld och rädsla större än någonting annat i hans liv. Han beslutade sig för att säga sanningen till sina föräldrar. Bestraffningen skulle bli ordentlig, men det var värt det för att ha ett rent samvete. Han vred sig i sin säng medan han väntade på att hans föräldrar skulle komma och natta honom. Min son visste att den läskiga biten var på gång. Trots hans hårdingssnack lutade han sig framåt med vidöppna ögon. Jag talade tyst och avsiktligt. Han hörde alla ljuden i huset. Tvättmaskinen i tvättrummet. Grenar som skrapade mot väggen utanför hans rum. Hans lillebror som kuttrade i barnkammaren. Och det var andra ljud han inte riktigt kunde placera. Till slut ekade hans fars fotsteg genom hallen. Du pappa? Ropade han ut nervöst. Jag har något att berätta för dig. Hans far stack in huvudet genom dörröppningen i en underlig vinkel.
I mörkret såg det ut som hans mun inte alls rörde sig. Och ögonen var helt fel. Ja, min son. Rösten var helt fel också. Är du okej, pappa? Frågade Charlie. Aha. Sjöng pappan ut med hans underligt påverkade röst. Charlie drog defensivt upp täcket. Är mamma där? Här är jag. Mammans huvud poppade in i dörröppningen under pappas. Hennes röst var en onaturlig falsett. Var du på väg att berätta för oss att du gav ut vår hemadress till Helper 23? Skulle du inte ha gjort? Vi sa till dig att aldrig ge ut personlig information på nätet. Hon fortsatte. Han var inte ett riktigt barn, förstår du. Han låtsades bara vara det. Vet du vad han gjorde? Han kom till vårt hus, bröt sig in och mördade båda oss. Bara så att han skulle kunna spendera mer tid med dig. En tjock man i en blöt jacka täck upp i barnets dörröppning, hållande två avhuggna huvuden. Charlie kött till och flämtade. Mannen släppte huvudena på marken, drog fram sin kniv och gick in i rummet för att ta hand om pojken. Min son skrek också. Han täckte sina händer defensivt över sitt ansikte. Men historien hade bara börjat. Efter flera timmar var pojken nästan död och hans skrik hade blivit till snyftningar. Mördaren la märke till bebisens gråtande i det andra rummet och drog undan kniven från Charlie. Detta var något nytt. Han hade aldrig mördat en bebis förut och var upphetsad av möjligheten. Helper 23 lämnade Charlie för döden och följde efter gråtandet genom huset som en stig. Väl inne i barnkammaren gick han fram till spjälsängen, tog upp bebisen och höll honom med sina armar. Han gick mot skötbordet för att få sig en bättre titt. Men då han höll bebisen dog gråtandet av. Bebisen såg upp mot honom och log. Helper 23 hade aldrig tidigare hållit en bebis förut. Men han balanserade honom med sina armar som ett proffs. Han torkade av sina blodiga händer på en filt så han kunde stryka bebisens kind. Hej där, sötnos. Det vackra raseriet av sadism smälte till något varmare och mjukare. Han lämnade barnkammaren, tog med sig bebisen hem, gav honom namnet William och uppfostrade honom som sin egen. Efter att jag hade avslutat historien var min son synbart skakad. Mellan ojämna skakiga andetag stammade han ut. Men pappa, mitt namn är William. Jag gav honom en klassisk pappablinkning och rufsade om hans hår. Såklart det är, min son. William sprang gråtande upp för trappan till sitt sovrum. Men i slutändan så tror jag att han gillade min historia.